Sen har vi veteranpoolen och den var jag neutralt till svagt positiv den 24/5. Så sa jag, vi har ju sett en positiv utveckling sen introduktionen och det är naturligtvis bra då. Men sen ser vi att vi har, då var ju den här stigande trendlinjen intakt. Och det som har hänt sen är att den har punkterats så här då. Så just nu så fångas ju aktien av någon form av trading range mellan 16,40 och 18,20. Jag är fortfarande lite mer positiv än negativ, men skulle det visa sig att 16,40 här nere, alltså den här nivån som vi hittar här, skulle den nivån punkteras och vi sen får en ny lägre högsta, då är det nog stor risk för att det kommer leda till ett tilltagande säljtryck, tror jag.